Hexatronic släppte idag en väldigt stark Q2-rapport, slog våra estimat betydligt både på försäljning och på lönsamhet. Henrik Larsson-Leon, vd på Hexatronic, berätta om Q2. Väldigt stark tillväxt som du sa, lönsamheten stiger också. Vi har sett en otroligt stark tillväxt i Europa utanför Sverige, växte 100%, framförallt drivet av England, men även Tyskland. Och i USA har vi växt 79%, stark underliggande infrastrukturmarknad, men också att vår satsning på fiberoptiska system börjar betala sig. Mm. Och som du sa, det växer ju starkt i de här olika marknaderna. Är det främst organiskt eller är det också de här förvärven som ni har gjort som bidrar till detta? Det glädjande var att av den här starka tillväxten på 54% så var 38% organisk tillväxt. Så ett väldigt stark organisk tillväxt. Mm. Och om vi går in lite mer på de olika marknaderna, främst då Tyskland och Storbritannien, hur ser tillväxten ut där framöver? Ja, men båda de marknaderna är i tillväxt. Tittar vi på England så det ökar ju från månad till månad. Många som investerar i att bygga nät. Problemet är att man inte har tillräckligt med installatörer för att bygga allt det här. Så att det håller tillbaka tillväxten, men det är ändå väldigt stark tillväxt. Tyskland ligger ett par år efter England skulle jag säga i utbyggnadstakt, men vi ser att det börjar öka. Och där är vi väldigt glada att vi har gjort det förvärvet som vi räknar med att slutföra i början av oktober av en stor dukttillverkare i Tyskland och Österrike. Mm. Och lönsamheten då, vad har ni för mål och ambitioner där? Vi har ett mål som vi ändrade här vid årsskiftet och vi ska ha minst 10% EBITDA. Nu ligger vi ju över det så att det är naturligt att det kommer komma en diskussion i höst om eventuellt förändrade. Mm. Finns det några marknader som är mer lönsamma än andra eller ungefär lika? Jag skulle säga amerikanska marknaden är lönsammare. Högre materialpriser är den mer konsoliderad marknad också. Sen ser vi ganska likartad prisnivå om jag jämför Sverige, Tyskland, England kanske lite lägre då, men ganska likartat. Men USA klart starkast. Mm. Och USA, det satsas ju mycket på infrastruktur där. Vi har ju Bidens gigantiska program. Hoppas du kunna dra några fördelar av det? Absolut, och när det väl blir godkänt av kongressen som det förhoppningsvis blir så det är en stor satsning på kommunikation, både fast och mobilt och så att det kommer påverka oss och vår bransch positivt. Men också generellt med den infrastrukturen, alltså vägar och transportnät, kommer vara väldigt positivt för vår mer traditionella dukttillverkning. Man lägger ju sånt ut med vägar och järnvägar och annat. Så att helt klart det kommer påverka oss positivt. Mm. Och vill du gå in lite mer på hur ni påverkas av det i detalj? Jag skulle säga att man kommer bygga betydligt mer fiberoptiska nät, fiber till hemmet och det är ju våran kärnverksamhet. Och som jag sa tidigare, det är något som vi ser börjar växa kraftigt nu. Så att det kommer vara positivt. När det gäller den traditionella dukten, där tillverkar vi och säljer både till telekombolag men också till energibolag som lägger energikabler här. Och det är ju sånt som det här programmet kommer rikta in sig på, infrastruktur. Så att det kommer lyfta efterfrågan i amerikanska marknaden och vi har som mål att sätta upp eller förvärva ytterligare fabriker i USA för att få ännu större kapacitet där. Mm. Och vad finns det för aktörer inom det här området i USA? Vart ligger ni? Är ni långt framme eller är ni stor spelare eller hur ser det ut? När det gäller traditionell dukt så inom det här segmentet så är vi tvåa men med en liten marknadsandel skulle jag säga. Mm. Ungefär 5%. Det finns en jätte som dominerar marknaden. Men jag upplever god potential att växa vår marknadsandel. Mm. När det gäller fiberoptiska system så är vi ännu mindre. Det finns ett antal stora spelare som dominerar den marknaden. Men vi kommer ju med våran teknologi som vi bygger mycket med i Europa och inte bara vi har. Men den är ny i USA och den har stora kostnadsfördelar. Mm. Och vi, för drygt ett år sedan ändrade vi inriktningen i vår bearbetning så vi går mer på mindre och medelstora operatörer. De är snabba och ser fördelarna med det. Mycket snabbare att ta beslut. Så att, ja, men jag är väldigt optimistisk för den framtiden. Mm. Men så det är att ni är mer kostnadseffektiva som du skulle säga är er edge i den amerikanska marknaden? Absolut. Och hur ser det ut på de andra? Om de är så stora, har de inte prispower då och kan... Det skulle de nog få, men jag skulle säga att vi är på den nivån att de märker nog knappt att vi är där. Det är ju en gigantisk marknad och de är väldigt stora.
Sen någonstans om vi har den framgången jag hoppas vi har, så kommer de ju märka av oss. Och då får vi väl se vad som händer. Mm. Och förvärv på den amerikanska marknaden, hur hoppas du att ni ska jobba där framöver? Det är en fokusmarknad och står högt upp. Och vi vill köpa, jag nämnde redan, duktbolag. Mm. Vi vill köpa connectivitybolag, det är sådana som jobbar med skåp och annat, fiberoptiska kablage. Så att vi jobbar intensivt med att göra fler förvärv i den amerikanska marknaden. Plus att vi kommer investera i våra egna fabriker i mer kapacitet för att fortsätta växa. Mm. Och vad skulle du säga är utmaningarna i det här? Ja, på förvärvssidan så är det en stark marknad, det vet ju alla säljare. Så det gäller att hitta rätt bolag till rätt pris. Vi har ju lyckats förvärva till 5-7 gånger EBITDA. Och det är väl risk att prislapparna stiger lite. USA är generellt lite dyrare också. Och sen handlar det om att hitta rätt människor. Så det är drag i marknaden. Det är tajt med resurser. Så att det gäller att vi kan locka duktiga människor till oss också. Mm. Är det ungefär samma utmaningar i Tyskland och England? Absolut, ja, precis samma där. Och sen underliggande, och det är ju inte bara vår bransch, materialbrister. Det är en tajt marknad när det gäller plast och fiber och sånt. Det är också något vi jobbar väldigt intensivt med, inte minst för att säkra upp att vi har för nästa år material, råmaterial för att kunna fortsätta växa. Vi har ju som mål att växa minst 20% per år, och då det börjar bli rätt stora tal i tillväxt vi ska upp på dem. Mm. Tack så mycket. Tack.